Forsid, Ångermanland. 3 februari 2018. En av de värsta snöovädren har nu lagt sig. Och det är lugnt och stilla. Snövallarna visar på hur mycket snö som fallit. Det har varit jobbigt i snösvängen. Och äntligen så ser vi solen skina. Ett stort, stort ljus i det här jobbiga snöovädret.